bloggen. Här är det faktiskt så att jag kom på att vi har inte bloggat på väldigt, väldigt länge. Så nu gör jag det faktiskt. Det är väldigt bra gjort av mig tycker jag. Vi sitter här på kontoret idag. Det är jag och det är... Tjena! Det är Lennart som strängar om en gitarr. Lennart strängar om en gitarr och vad gör du då? Ja, jag gör Morningstars. Han gör Morningstars och du jobbar ju med ett projekt. DVD som ska komma om någon vecka. Den kommer att bli riktigt rolig. Den kommer bli bra. Och jag gör inte så mycket vettigt idag faktiskt. Jo det gör jag, men jag vet inte. Jag gör massa saker samtidigt. Gör du vettiga saker innan? Ja. Oj. Är det ditt högsta kontrollerar? Nästan. Okej, bloggen. Det var ett litet hej från oss. Ja, jag hälsar också här borta från gitarren. Hej. Och Noah hey. Också. Vi ska faktiskt iväg till Liatorp. Jag gör vettiga grejer. Vi har gjort vettiga grejer. Jag måste hålla ett försvarstal för mig här. Jag sitter och redigerar lite film just nu. Vi ska iväg till Liatorp. Ja. Nästa vecka faktiskt. Har vi något att säga om det? Det blir kul, eller? Nej, jag är nöjd här borta. Nota ska inte ens med. Nej, jag ska inte med. Nej, just det. Nej, så att det blir... Ja, det var en trummis kan du söka efter. Vi söker efter en trummis. Som kan spela trummor då. Puka och puka 2 och puka och tom 1, 2, 3 och hi-hat och allt det där. Hi-hat. Till Norrland, vi saknar en trummis till Norrland. Egentligen också en gitarrist va? Ja, men Perro är ju. Ja. Mm. Så bara en trummis. Så känner du dig manad? Om det är bra förstås. Kan kameran hitta fokus? I alla fall, hej då. Vill ni säga hej då? Hej då.